Hej allesammans och välkomna till Tomorrow's trädgård. Jag heter Anna Skrein och jag arbetar på The Absolute Company. Och min roll är att vara ansvarig för produktionen av Absolut Vodka. Jag bor i Åhus och det är också i Åhus vi tillverkar all Absolut Vodka som säljs i hela världen. Tomorrow's trädgård är en Gotlands special av ett initiativ som vi till vardags brukar kalla Tomorrow's Table. Och det är ett initiativ där vi är med och verkar för att svensk näring ska bli än mer innovativ och framgångsrik när det handlar om mat och dryck. Vi tycker att Sverige ska bli, och har dessutom fantastisk potential redan, ett riktigt, riktigt bra mat- och dryckesland. Jag är här för att introducera nästa samtal. Och rubriken på det samtalet är blockchain på riktigt. Vän av ordning undrar ju förstås, vad är blockchain på låtsas? Men det tänker jag att vi kanske får reda på under samtalets gång. Värdet bortom hypen. När jag först hörde talas om blockchain så tänkte jag att det här låter spännande. Och jag som ingenjör vill nog gärna förstå hur detta fungerar. Jag inser att jag kommer aldrig förstå hur detta fungerar. Men jag tänker att vi kan få lära oss lite om vilka värden det kan ge oss. Kanske till och med inom livsmedelsindustrin. Jag vill önska våra moderator, Christian Ander, han är grundare av Blockchain AB och BTCX. Välkommen fram på scenen. Som sagt, varmt välkomna till Tomorrow's Trädgårds blockchain-panel. För visst är det så att det blir en tradition när man har kört det 2 år i rad. Förra året var vi mitt i hypen. Bitcoin hade slagit nya rekord, nästan 20 000 dollar. Folk var väldigt förhoppningsfulla. Så fokuset då var mycket, vad finns det potential? Vad är framtiden? Vi kan använda det här i politik, i finans, logistik, mat. Det fanns nästan ingenting blockkedjan inte kunde användas till. I år så är fokuset lite mer, var är vi på riktigt? Var är blockchain idag? Vad har blockchain faktiskt lyckats göra? Och vad är dess värden och för vilka? Och för att utforska den här frågan så har vi 3 eminenta panelister. Men innan jag går in och presenterar dem så vill jag ta upp lite historia. Och varför blockchain är en fråga som jag vill beröra idag. Och bara lite snabbt, är det någon här i publiken som känner att de vet varför ni eller varför man ska använda en blockkedja? Ja, det är bra. Några modiga. Och min nästa fråga är då, hur många av er har faktiskt använt en blockkedja fram till idag? På något sätt. Ja, men det var ungefär lika många. Vad trevligt. Ja, men då vet jag ungefär vart vi ligger. Och därifrån så vill jag också säga att för 10 år sedan så lanserades Bitcoin, vilket är den första blockkedjan vi har. Och det som gjorde Bitcoin så otroligt framgångsrikt och varför det blev en så stor grej var att den har en gemensam sanning som alla kan validera. Vilket gör att vem som helst kan bygga automatiserade program mot den här sanningen. Och potentialen när man kan automatisera då den här sanningen då som blockkedjan har. I det här fallet så är det sanningen om vem som äger hur mycket bitcoin eller vem som äger vilka bitcoin. Det kallas även för dappar. Distributed applications. Man kan bygga en app som kopplar till blockkedjan och kan automatiskt börja exekveras utifrån den här då gemensamma sanningen. Eller smarta kontrakt är det många som har pratat om, vilket är i princip samma sak. Resultatet av det här är att medlemmarna i det här nätverket blir extremt effektiva. De empower each other och man kan få ganska mycket gjort på väldigt kort tid. Över hela världen, globalt. För blockkedjan existerar inte, den har ingen position. Utan den finns överallt.
vilket är också en av grundvärdestenarna. Vilket också, utan att gå in för mycket på finans och pengar, men det är ett bra exempel, för att alla pengar ni har idag har faktiskt en position. Antingen som en sedel i fickan, eller ett plastkort, vilket har en bank bakom sig, vilket har en fysisk adress på en gata i något land. Medan en blockkedja har ingen position, så att om man egentligen frågar, men var är mina pengar? Var är mina bitcoin? Så är svaret, de är faktiskt ingenstans, eller de är överallt. Så det du har när du använder en blockkedja är egentligen bara en PIN-kod. Och när du för över värde med en blockkedja, så är det inte värdet du för över, utan det är äganderätten. Med det sagt så finns det många löften vad det här systemet kan ge oss. Och det är det som vi ska borra lite i och se, vad är de här löftena? Vilka löften har införlivats? Så jag vill presentera vår första panelist, Henrik Olsson, Blockchain Services Lead på PwC. Välkommen upp på scenen. Så, du har alltså jobbat med blockchain på olika sätt i över 6 år. Ja. Och anser att blockchain är helt ointressant. Berätta. Hur kommer det sig? Jag var på handelskammaren för ungefär 1 år sedan. Och så i mitt i den här hypen så kastar man blockchain på allt möjligt. Och sa, nu ska blockchain lösa det här, blockchain ska lösa det här, blockchain ska lösa det här. Utan att förstå problemet. Så det var lite grann ur den kontexten att man kastar det här överallt och så har man ingen riktigt koll på vad egentligen det är. Mm. För i mångt och mycket, och utan att bli allt för tekniskt, så jag kommer ju från PwC, ofta känt som ett revisionsföretag. Vi är auditors, vi tycker om att titta på bokförda transaktioner. Och vi jobbar ju väldigt mycket med att liksom upprätta någon form av tillit i samhället. Va? När man jobbar som företag så är det viktigt att bokföringen, den här årsrevisionen, är rätt. Och det är ju liksom bitcoin, men det är liksom distribuerad bokföring. Det är rätt bra att vi har balansen, att alla kanske kan vara inne och titta på det. Så liksom det är så här, istället för att ha massa revisorer som oss själva, så har du en distribuerad revisor. Så det är flera som är med och tittar på det. Just det. Och det tycker jag är rätt ballt. Det blir som att istället för att det är en entitet, Skatteverket, ja, eller PwC då, som har koll på bokföringen, så är det helt mässigt att alla kan ha koll på bokföringen. Ja, eller delar utav det. Man får en större liksom ett motor för att verifiera informationen och hålla reda på det. Mm. Också ett sätt att bestämma vilka delar som man vill dela med sig till andra på ett enkelt sätt. Mm. Ja, men det är ju intressant. Hur kom du in i blockchain från första början? Så jag spenderade närmare 5 år i USA. Jobbade då för en annan firma som jobbar mycket med teknologi. Jag jobbade mycket med startupbolag som höll på med kryptovalutor, men också som tittade mot fintech, så betalningslösningar. När man tittade på nya, mer effektiva betalningssystem, där en utmaning var ju ofta att spåra betalningar. Mm. Som det är idag, jag vet inte om ni känner till, när man ska växla. Det är ganska bökigt att hålla kontanter, så ska man växla det dit och så. Ofta rätt dyrt, skicka pengar är dyrt. Så vi hjälpte många företag att titta på det, och då var blockchain en sån teknologi där man kunde liksom korta ner ledtiden, kunde ta bort mellanhänder, eller i alla fall ändra deras roll och etablera mer tillit i själva processen då, eller själva transaktionen. Mm. Så där började jag. Och sen om man ska gå hela vägen tillbaka, så det andra som jag såg blev superglad över, det är lite grann ett så här, jag var gamer när jag var yngre, och det som för mig var så här jättetråkigt, det var när man spelade så här World of Warcraft eller man spelade något spel, och så kom någon och hackade in sig i det här och typ snodde en svärd eller gjorde liksom fler kopior av en svärd, och då sa man, fan, jag har ju lirat skitlänge för att få det här. Det ska ju vara unikt. Just. Och precis på samma sätt bitcoin, alltså, det ska ju vara unikt. Samma sak som sedlar, om de börjar kopiera sedlar, då har vi ett problem. Mm. Så det var lite så här intressanta saker som jag såg med den här teknologin, att du kan få någonting till att verkligen vara unikt.
Så man kan säga att du tog den här bokföringsidén och applicerade den på spelvärlden. Man kan kolla vem äger det här svärdet, vilka har de här digitala tillgångarna. Så om någon snor då det här så skulle det också synas i bokföringen då. Att, precis. Ja, den blev stulen. Så kan det vara. Ja. Ja, men intressant. Det där kommer jag också in på ett ämne som vi inte ska prata så mycket om idag, men som har blivit min lilla baby, och det är ju digitala världar, eller dataspel som man också kan kalla det, eller virtuella världar. Och där har vi ju liksom 2,6 miljarder människor som sitter och plöjer in timmar i de här digitala världarna, och de äger ju, precis som du säger, ingenting. Superintressant. Jag har också sett att du är med någonting som kallas för Disruption Disciples. Eller var det rätt? Ja. Det är min lilla motorcykelklubb. Nej, men, berätta, vad är ni disruptar? Nej, men vi tittar på nya teknologier som kommer in. Och jag gillar ju nya tjänster, nya produkter. Applicera ny teknologi in i affärssammanhang. Mm. Så det är en liten klubb där vi diskuterar liksom vad är de nästa teknologierna. Kommer vi se nanoteknologi kanske komma in också med belysade partiklar och annat spännande. Alltså sandkorn som kan spåra saker och ting. Om en IoT, liksom den dosa som du har i skon idag, kan den vara ännu mindre? Vad innebär det här? Kan man skjuta in dem i kroppen också? Lite så här disruptiv teknik. Mm. Vilka är med det? Alltså, det låter ju lite disciples. Det låter ju lite som att det är någon så här sekt eller riddar. Jag tror att vi är typ, jag är ju själv inte revisor, men jag tror att det kanske är en mix av hopefuls jurister och andra som inte fick vara med i de coola klubbarna, så vi var tvungna att uppfinna någonting. Okay. Det är egna coola klubb. Startups och lite annat. Det är en mängd olika personer. Mm. Spännande. Så där plockar ni upp blockchain bland annat. Blockchain bland annat och artificiell intelligens. Mm. Intressant. Så det var lite din historia, men du har också varit i Bryssel. Ja, stämmer. Vad lärde du dig därifrån? Vad är det med Bryssel? Att äta molfritt. Ah, ja. Vad är det för något? Vad är det för någonting? Ah. Musslor med pommes. Musslor med pommes? Ja, visst. Okej, okay, då får vi göra det ikväll. Det låter ju hur bra som helst. Hållbara musslor kanske? Ja, självklart. Och så ska man ju kunna kolla var musslorna kommer ifrån. Ja. Du har också jobbat med Six Sigma och Lean. Mm. Vilket är mycket om standarder och processer. Ja. Och jag tänker ju att hör ni mig fortfarande? Ja, vad bra. Att blockchain också handlar väldigt mycket om standarder. Mm. En teknisk standard för bokföring eller de här transaktionerna då. Hur ser du att Lean-tänket eller Six Sigma-tänket kan komma i kontakt med blockchain på ett sätt? Men om vi kommer tillbaka till transaktioner. Mm. Så idag så transaktioner ska jag köpa, låt oss säga en vodkaflaska idag. Så dels så ser jag att vodkaflaskan finns i butiken. Det butiket har en affärssystem som är kopplat till någon annan system som är kopplat till fabriken. Massa system. Det är en process för att någonstans liksom föra transaktionen från en plats A till B. Kanske är det liksom från säd, det ska in vatten, vi ska skörda det, det är bonden som är med. Det är massa olika liksom steg, massa olika aktörer. Och då är ju lean-tänk, alltså det är ju liksom, förbättrar man processen? Hur gör man den smalare? Mm. Och jag tror att vad då blockchain som en slags distribuerad bokföring av alla de här olika komponenterna. Du skjuter informationen mellan olika system. Om du kan liksom göra det mindre komplext, samla det. Mm. Då borde man ju kunna göra transaktionen mycket enklare. Och liksom reducera antal processsteg. Vi behöver inte kanske sitta där och verifiera att den här ISO-standarden verkligen har utförts. Rollen för en revisor eller någon som tittar på det kanske är helt annorlunda. Man ser till att det finns mjukvara som kan hantera det här. Så jag tror att där kan de bitarna komma ihop att göra våra processer mer smidiga, göra transaktionerna mer smidiga och också mer spårbara. Så vi kommer se McDonald's och Toyota använda
Jag tror, jag tror att vi kommer se det här som heter kravmärkningssvanen, eller att det här är en organiskt liksom producerad cheeseburgare. Just det. Ja, man vill ju gärna kunna känna att man kan lita på det. Var kommer köttet ifrån? Mm. Så att jag tror att fler och fler utav de här stora företagen kommer att anamma teknologin för att visa på att ni kan faktiskt lita på det här. Mm. Men jag tror inte vi kommer se det. Oh, det här är på en blockkedja. Nej, just det. Vad som ligger under är ganska ointressant. Ja, jag tror att det är upplevelsen som jag tror kan vara intressant. Att det verkligen betyder något. Och det är ju ett tydligt värde att upplevelsen känns genuin. Att det går att lita på det man ser och läser. Var ser du dig själv om 5 år? Om vi ska liksom titta lite framåt i tiden. Och då är... barn, Volvo, Vove, villa. Kommer du ha en egen token? Om jag kommer vara tokeniserad? Oj, ja, jag vet inte. Nej, men jag kommer nog jobba med ny teknologi. Jag tycker det är jättespännande. Jag tycker det är spännande att hjälpa företag att förstå hur man kan applicera teknologi. Att inte göra det så svårt. Mm. Experimentera med teknologi tycker jag är jättekul. Så jag hoppas att jag får fortsätta med det. Förenkla. Ja, förenkla saker och ting. Just det. Ja, men strålande. Tack så mycket, Henrik. Mm. Det är dags att bjuda in nästa panelist. Och det är Hanna Skog som driver Axe Foundations program för cirkulär ekonomi. Det välkommen. Stämmer. Tack. Här var varmt och skönt. Ja. Iskallt där borta. Alltså, nackdelen med den nya LED-belysningen är att det blir ingen värme. Ja. Såna här dagar så blir det liksom blir bara ljus. Men du är väldigt engagerad i hållbarhetstänk och processer. Hur kom du i kontakt med blockchain? Jag kom i kontakt med blockchain via mitt arbete på Axe Foundation. Axe Foundation har jobbat med blockchain i drygt 2 år. Axe Foundation är, bara kort för de som inte vet vart jag kommer ifrån, Axe Foundation är en icke-vinstdrivande, fristående verksamhet som jobbar uteslutande med hållbarhet. Vi utgår ifrån företagande som förändringskraft och driver innovativa och transformativa projekt där vi söker praktiska och konkreta lösningar på hållbarhetsutmaningar. Vi är oberoende, men vi har en nära koppling till Axel Jonsson-koncernens bolag, så vi jobbar många gånger i samverkan med dem. Och eftersom att 70% nästan av omsättningen inom Axel Jonsson kommer från mat och livsmedel, så är det naturligt för oss att jobba med de utmaningarna som finns kopplat till livsmedelsproduktion. Så därför så började Axe Foundation 2017 att nosa på blockchain som ett medel och en metod för att jobba med spårbarhet, transparens och ökad kontroll och därmed också påverkansmöjlighet i internationella leverantörsled av livsmedel. Så att vi tror inte att blockchain är lösningen på allt, men vi ser en stor potential i blockchain som ett medel för att jobba med produktionsvillkor. Just det. Och kom den här idén att börja använda blockchain, kom du från en av våra era leverans, alltså produkttjänster, eller kom du liksom från styrelsen, eller kom du från kollega, eller liksom vart kom den idén ifrån? Ja. Det var vår dåvarande generalsekreterare Carolina Sachs som kom i kontakt med Magnus Kempe på Cares Future. Och Magnus Kempe, som det är ett bolag som jobbar med framtidsspaningar bland annat, de började diskutera frågan, för att Cares Future jobbade med, eller tittade på blockchain också. Och de började diskutera att det skulle vara väldigt intressant att titta på det utifrån ett svenskt kontext och ta fram en förstudie där vi kunde kartlägga vilka möjligheter blockkedjan utifrån ett svenskt livsmedelskontext skulle kunna bidra till. Så att vi initierade tillsammans med Cares Future, Martina Savera, Hållbar upphandling och SKL Commentus en studie, helt enkelt, en rapport där vi tittar på blockkedjans möjligheter i livsmedelsledet för ökad spårbarhet och transparens. Det var så det började. Ja, jätteintressant.
Jag vill ju gräva mer i den här rapporten och hur långt ni har kommit. Men innan vi gör det så vet jag ju att du har varit volontär i Afrika. Hur hamnade du där? Ja, det var ju en kort visit till Malawi för väldigt många år sedan. Jag gjorde en resa tillsammans med Frush när jag studerade hållbart företagande på Handels i Göteborg. Och då gjorde jag en fältstudie tillsammans med dem och var ner på en av deras bananodlingar. Plockade bananer och planterade bananplantor. Ja. Ja, spännande. Vad tog du med dig från den resan? Oj. Inga tropiska sjukdomar. Men... Att det är ett otroligt tufft jobb att vara småskalig bonde i Malawi. Ja. Så det tror jag nog med mig framförallt. Och där också har du också en känsla av att hur tufft det är där också, att det är en känsla av att okej, hur kan vi hjälpa dem eller hur kan vi arbeta tillsammans med dem? Ja, absolut. Jag kanske kan gå över igen till vad vi gör inom blockchain för det blir mer relevant för publiken, tänker absolut. Jag. Men det finns en koppling till vad vi fortfarande, efter att vi gjorde den här förstudien tillsammans med Carriers Future med flera då, 2017 så gick vi in i ett samverkansprojekt under 2018 med 10 aktörer från livsmedelsbranschen i Sverige där vi gjorde designstudier på 3 verkliga leverantörsledscase. Mm. Vilket innebär att man egentligen i praktiken utvärderar, eller förlåt, inte praktiken utan i teorin utvärderar blockkedjans potential och möjligheter till att skapa värde, men på verkliga case. Mm. Och då tittar vi bland annat på Axfoods leverantörsled till Marocko, varifrån de sourcar jordgubbar. Och utifrån det arbetet så har vi sedan valt att gå vidare i en fördjupad förstudie för att förstå den lokala kontexten i Marocko bättre för att möjligtvis gå in i en pilotstudie under nästa skördesäsong. Mm. Och det här kan ju låta som en väldigt lång process från 2017 till var vi befinner oss idag. Just. Men det har också varit hela syftet att vi, Expandation, är tillsammans med det konsortiet som vi har bildat kring vårt blockchain-projekt på en lärresa. För det är en omogen teknik, kanske särskilt i leverantörsledssammanhang som är väldigt komplexa miljöer, oftast som sträcker sig över fler landsgränser. Det kan ibland vara upp till mot 10-15 aktörer i ett leverantörsledsnät i ursprung. Det är svåra miljöer och kontexter att jobba i. Just. Så att vi har velat, och Sverige är också en liten marknad, svensk livsmedelssektor är en liten marknad. Så att istället för att alla tittar på blockchain separat och utvärderar potentialen i de egna leverantörsleden så har vi velat samla aktörer och lärare tillsammans. Mm. Så för 2 veckor sedan var jag nere i Marocko för att förstå hur vi skulle kunna arbeta med blockchain som en metod för att verifiera efterlevnad av arbetsvillkor. Och där har vi drivit en hypotes att man skulle kunna bjuda in jordgubbsplockarna att själva verifiera arbetsvillkoren och helt enkelt ha dem som en verifierande part på en blockkedja. Och på så sätt skapa en realtids verifiering av information på blockkedjan som samtliga aktörer i leverantörsledet kan ta del av. Just. Som ett sätt att få bättre insyn och därmed bättre påverkansmöjlighet på då bland annat arbetsvillkor i det här caset som vi tittar på. Ja. Men om man tittar på det här exemplet så varför skulle ni egentligen behöva en blockkedja? Alltså ett alternativ kan ju vara att ni skulle upprätta en egen databas och egentligen prata med de här aktörerna och säga hej, vi bygger ett system här där ni kan lägga in all er data och här är vår databas och här är liksom vår portal. Varsågoda, börja använda den. Och man väger det alternativet mot just så här, men nu bygger vi en blockkedja, eller använder en blockkedja som är en ny teknik. Den är inte jättebeprövad och den är förmodligen dyrare att använda i uppstartskostnaden för att det är inte alla som vet hur man använder tekniken. Så, och det är just den vågskålen som jag vill belysa här idag. Alltså, men
Varför tror ni att blockkedjan kan göra ett bättre jobb än en... Det är en jätterelevant fråga. Jag tänker rubriken på det här seminariet är efter hypen. Och vi satt ju samma panel här förra året. Och då var kanske hypen lite större kring att man... Min upplevelse då var att dialogen handlade mycket om att teoretisera kring potentialen och värdena vi tror att blockkedjan kan skapa i leverantörsled. Och det var, och teoretiskt så finns det en väldigt stor potential. Man kan, men däremot, nu när, med erfarenheten från Marocko och också tycker jag var dialogen har förflyttat sig, så är det mycket från... liksom, potentialen till att vi nu måste prata om, ja, men vilka värden skapar vi då som motiverar en blockkedjelösning och vem får ta del av de värdena och vad är incitamenten för de olika aktörerna i leverantörsledet att också omborda eller välja att samarbeta på en blockkedja. Just det. För jag är inte säker på att blockkedjan i det här specifika fallet som vi nu har tittat på är rätt väg framåt. Utifrån den erfarenheten jag har nu från att åka ner och träffa bönderna och även Bifrost då som är Axfoods leverantör. Blockkedjan, om man tittar på den isolerat, utlovar väldigt mycket värden. Men den är också beroende av den kontexten man ska implementera den i. Mm. Och den behöver också skräddarsys utifrån den kontexten den ska implementeras i. Mm. Och sen får vi inte heller glömma att det är också en teknik som ska användas av människor. Ytterst från Axe Foundations synpunkt. Vi är ute efter att driva förändring. Och förändring drivs av människor. Mm. Sen kan den förändringen stöttas av en tekniklösning. Mm. Men blockkedjan kommer ju inte att förändra någonting utan att människor är villiga att använda den. Nej, precis. Och jag tänker lite utifrån liksom de värdena som en blockkedja tillför, så är det liksom, det är transparens, det är nätverk, att man tillsammans skapar då den här sanningen eller den här bokföringen som man vill använda gemenskap, ja, gemensamt. Jag bara kort flika in. Jag tror att en viktig fråga att ställa sig tycker jag här är att om det nu är viktigt att bokföra eller dokumentera att arbetsförhållandena som de här bönderna har är på ett etiskt, sustainable etc. Alltså, någonstans är det någon som antingen tittar på det eller så kanske det inte finns alls dokumenterat. Om det finns ett värde att flera aktörer ser att ja, men det arbete som drivs här på de här bondgårdarna, det är grönt. För annars, vi kravmärker väl det här senare i leverantörsledet. Alltså, om det finns ett värde i det och det är flera aktörer som vill titta på den informationen. Mm. En årsredovisning kan ju vem som helst läsa, eller hur? Mm. Alla läst en årsredovisning. Mm. Vi pratar här om att göra samma saker, alltså på ett liknande sätt, publika. Mm. Att alla ska kunna se att men de här jordgubbarna, de har gått via leverantörskedjan på ett etiskt eller liksom på ett sustainable sätt. Som carbon dioxide liksom, utsläppet har varit inom rimliga gränser och så vet man ska ju, ja, det är ju, jo, men idag är ju insynen i leverantörsled idag är ju begränsad. Mm. Många gånger så är handeln beroende av eller utelämnade till den informationen som finns i tredjeparts certifieringar, till exempel auditör som åker ner som ger egentligen en ögonblicksbild av förhållandena vid produktion. Det är ju det, det är ju det bästa verktyget vi har idag. Vad blockkedjan skulle kunna göra, där vi liksom som end goal, även om jag tror att det är svårt och det vi tycker är spännande med caset med arbetsvillkor, det är att skapa en remote auditing som, jag vet inte vad vi ska översätta det på engelska, men att man helt enkelt har en automatiserade processer där hela kedjan kan få tillgång till datapunkter vad gäller hållbarhet. Ja, men datapunkter som kopplar till produktionsvillkor som inte är en ögonblicksbild från en auditör som åkt ner vid en tidpunkt, utan istället så skulle det kunna vara så att jordgubbsplockarna själva validerar den lönen de har fått varannan vecka, vilket verifieras mot vad deras arbetsgivare har laddat upp för lönespecifikationer på blockkedjan. Och på så sätt kan man ha ett automatiserat system som slår ut och ger en röd flagg om det finns några avvikelser från det, ja, att datan inte helt enkelt stämmer. Just. Och det skulle ju vara
liksom ett bättre sätt än en tredjeparts. Då skulle man ju kunna också börja liksom ifrågasätta tredjepartsauditörernas roll, om vi kan hitta trovärdiga sätt att automatisera liknande. Ska du ta bort mitt jobb här? Ja, exakt. Crowdsourcer. Eller så behövs PVC. Båda, men det är väl där vi ser potential. Superspännande. Vi pausar den en stund. Jag vill få upp vår tredje panelist. Erik Wall. Välkommen upp på scen. Tack. Tack ska du ha. Tackar. Du har jobbat med den finansiella aspekten av blockchain i flera år. Bland annat på Cinnober som blev uppköpta av Nasdaq. Och i din presentation så skrev vi Cinnober Nasdaq, men det, du jobbar inte där längre, utan du är på väg till Norge. Ja, det är inte jätteviktigt. Jag har jobbat på Cinnober som blev uppköpt av Nasdaq för en tid sedan. Ja. Jag är teknolog i grunden. Jag har läst en masterexamen inom datavetenskap på Lunds tekniska högskola. Där så specialiserade jag mig inom blockkedjeteknologi. Sen så har jag jobbat på Cinnober inom finansiella industrin och tittat på blockkedjeapplikationer och hur man bygger kryptovalutabörser. Jag har nyligen lämnat Cinnober/Nasdaq och sysslar nu med kapitalförvaltning och jobbar för Human Rights Foundation med integritetsfrågor som har med kryptovalutor att göra, för att de har precis börjat nosa på den här teknologin och kryptovalutor och tycker att det är intressant för människor som lever i ekonomiskt utsatta regioner. Mm. Just det, och då blir det istället för att de här regionerna med fattiga människor som inte har tillgång till bankkonton så får de tillgång till krypto istället. Ja, precis. Alltså om du tittar på ett land som Venezuela, där så kan man inte lita på centralbanken, för de trycker pengar hela tiden och dina pengar blir helt värdelösa. Kryptovalutor kan komma in där som en räddning för de här människorna att få tillgång till en monetärt objekt som är förutsägbart. Man vet hur många enheter av den här valutan som kommer att emitteras. Därför så kan värdet bli mer stabilt, i alla fall i teorin. Nu så är inte värdet på blockchain superstabilt, men finns en potential där i alla fall. Och det är i alla fall mycket mer stabilt än vad Venezuelas valuta har varit, som bara går ner hela tiden. Just det. Ja. Och där är, det är ju intressant, för det är ju inte bara Bitcoin som kryptovaluta som man kan använda, utan det finns ju en uppsjö andra. Och en annan stor aktör på den här marknaden är Facebook. Och där vet jag också att du har gjort en analys på vad Facebook funderar att använda blockkedjan till. Ja, det där är ett jättestort ämne också. Facebook lanserar nu en kryptovaluta, konkurrerar kanske inte så jättemycket med kryptovalutor, utan kanske konkurrerar snarare mot inhemska valutor. Facebooks nya valuta är en korg av olika valutor som man har fäst värdet vid. Och så använder de sin gigantiska plattform, 2,5 miljarder användare, för att de har inte lanserat den än, men den är på väg att lanseras. Mm. Att sprida ut den här valutan så brett de kan i hela världen. Och blockkedjan hjälper dem att göra det, för att när man har en blockkedja så kan man skapa ett ekosystem där Facebook bara är emittenten av valutan. Sen så kan man låta andra aktörer sätta upp verksamheter som säljer den här valutan till människor i olika regioner. Så de flyttar ifrån sig, genom blockkedjan så flyttar de ifrån sig ansvaret. De bara, är bara emittenten av valutan. Sen så kan ett helt ekosystem av börser, plånböcker och allting dyka upp omkring där som de inte behöver ta regulatoriskt ansvar för. Mm. Så det här, Facebooks nya kryptovaluta, är en gigantisk grej som händer just nu. Jag tror att det kan bli så att om 5 år, när vi sitter här på Almedalen, kanske man kan betala med Libra, kryptovalutan, när man köper saker här. Och det finns ju jättestor integritetsrisk med det där. Vi gillar ju inte redan Facebook idag på grund av det här. Om de ska sitta och wiretappa det finansiella systemet så kan det bli ännu värre. Så privacy gone forever. Ja, precis. Och det är det som det här arbetet med Human Rights Foundation handlar om. Att om vi nu ska få in människor i ett nytt ekonomiskt system, hur kan vi göra det så att de faktiskt inte delar med sig all data om sina finansiella transaktioner? Mm. För det som blir riskfaktor, till exempel om du bor i Kina där staten snart vet allting om dig, om de också ska veta alla transaktioner som du gör.
Det är en för stor koncentration av kraft. Så om vi ska göra någonting med kryptovalutor som vi ska ge ut till folk, så kanske det är bra att tänka att vi ska ge dem någonting som inte kränker deras mänskliga rättigheter. Ja, det tycker jag låter väldigt bra. För ett par år sedan så var du på en handelsplats som heter Mt. Gox. Och det var lite där du började experimentera med kryptovalutor. Eller vad gjorde du där? Den historien kan vem som helst som vill lyssna på Kapitalets senaste podcastavsnitt. Avsnittet heter Mannen som föll på berget, och det handlar om jag som universitetsstudents introduktion till bitcoin och hur bitcoin ruinerade mig, förlorade alla mina pengar och sen vann tillbaka alla de här pengarna och förlorade dem igen och vann tillbaka dem igen. Så jag tror att det är ganska vanligt för folk som kommer in med kryptovalutor liksom hårt med allt de har, att det kan bli exakt på det sättet. Så det är en väldigt rolig historia. Det var väldigt mycket som hände med Mt. Gox. Den här grundaren av Mt. Gox har ju suttit i fängelse, förlorade allas bitcoins, inklusive mina. Lång historia, men är man intresserad av den historien tycker jag kan lägga det till Kapitalet podcastavsnittet. Men trots allt det här, att du har förlorat alla dina pengar och vunnit dem igen och förlorat dem igen och vunnit dem igen, och så håller du fortfarande på med krypto? Ja. All dessa volatilitet och hur kommer det sig? Vad är drivkraften för dig att fortsätta? Det som blockkedjan möjliggör, som jag tycker är intressant, är förutsägbarhet. Vi har med blockkedjeteknik så kan vi distribuera och decentralisera kontrollen av systemet, och det som jag tycker är viktigare med det de systemen kan göra, att man skapar förutsägbarhet. Man skapar förutsägbarhet för program, man skapar förutsägbarhet för valutor. Den stabilitet som saknas idag i den digitala världen. Idag, om du till exempel använder Facebook, då vad som helst på den plattformen kan förändras när som helst. Om du har ett stort Twitter-konto eller stort YouTube-konto, de här plattformarna kan när som helst välja att utesluta dig i plattformen, förändra villkoren, höja kostnaden för dig eller ta en större del av det du tjänar. Eller om det är ett monetärt system så kan de trycka nya pengar där. Blockkedja skapar förutsägbarhet och stabilitet i en digitalt ostabil och otillförlitlig värld. Mm. Och det sätter nya förutsättningar för stabilare samhällen, mer demokratiska samhällen att växa fram. Mm. Och det är ju en väldigt tydlig värdegrund vad blockkedjan kan bidra med. Absolut. Kanske kan vi säga någonting, för det blir ganska brett samtal här känner jag, för jag sitter här och pratar om liksom leverantörsledda livsmedel, och sen har vi liksom den finansiella sektorn där man liksom använder samma teknik i botten. Och det gör det kanske också, det är ju väldigt två olika världar och två helt olika applikationer av tekniken. Men det som är intressant tycker jag, som vi pratade om lite innan vi gick upp på scenen här nu, med när man pratar om fysiska varor som ska ha en digital tvilling på blockkedjan, så skapar det en helt annan typ av komplexitet. Ja. När det kommer till den här förutsägbarheten om informationen på blockkedjan. För blockkedjan är ju en fantastisk teknik som säkerställer äktheten av den informationen som redan finns på kedjan, att den liksom, den går inte att manipulera eller ändra längs med kedjan. Men problemet kvarstår ju vilken data du laddar upp från första början. Den primärdata som går in när det då kommer till information om en fysisk produkt, den tycker jag är mest intressant från mitt perspektiv, för det är där vi kämpar med att liksom hitta de lösningarna där IoT som sensorer eller chips eller vad det nu kan vara jobbar tillsammans med blockkedja för att verifiera att den primärdata vi laddar upp stämmer. För att annars får vi shit in, shit out. Då har vi ett perfekt system som liksom levererar falsk data genom exempelvis då ett leverantörsled. Och det ser väl, nu får du fylla i här, men det skiljer sig åt, eller hur, när det kommer till digitala valutor till exempel. Det är liksom olika världar på ett sätt. Ja, alltså det är ju problemet när man har ett sånt här gigantiskt buzzword är att det appliceras till så många olika grejer. Kryptovalutor är blockkedjor, privata blockkedjor där man säkerställer transaktioner är också blockkedjor. Så det är väldigt brett, så det hade varit bra. Så här, parkera de här blockkedjorna. Vi lägger det där just nu. Nu får de ligga där. Jag tror ni pratar om precis samma sak.
finansiella systemet handlar om att hantera risk, va? Och där jobbar vi med forecasting. Forecasting, jordgubbar. Hur många jordgubbar ska vi producera senare? Och liksom, där måste vi hitta datan för att göra bättre forecast, för vi vet vad vi ska producera i fabriker. Det handlar ju om någon form av risksättning. Och mycket när man ser i... Känner till det här bullwhip-effekten, man ska liksom forecast någonting. Om man helt plötsligt ser att ja, men det finns fler jordgubbar i världen, eller man säger att det kommer ätas fler jordgubbar i världen än som faktiskt kommer att ätas. Det är lite grann samma sak som du har... Alltså, nu är jag bokföring, revisor här, va? Det där håller ju inte. Om det finns fler... Alltså, om helt plötsligt det efterfrågas eller någon säger att det köps fler jordgubbar än det faktiskt finns... Alltså, det funkar ju inte. Och med bitcoin så det går inte. Alltså du kan säkert bygga instrument över på, men i slutändan så måste böckerna matcha. Mm. Och det där har alltid varit en utmaning när man sitter som fabrikschef och ska säga, men hur många ska jag ha? Eller du sitter som butikschef och ska säga, men hur många liksom, jordgubbar kommer du komma in och köpa? Mm. Min dotter har blivit storkonsument av jordgubbar. Ja men okej, okay, öka den produktionen för min forecast. För om jag inte har, då kan jag inte sälja. Så att jag tror att mycket av de här finansiella som är komplicerade, men det jobbar vi med i dagligvarubranschen. Vi jobbar med forecasting här också. Så att jag tror att desto fler de här datapunkterna som du pratar om, kan vi koppla ihop det i de här leverantörsleden med bättre, renare information som vi kan lita på med hjälp av sensorer eller vad det nu må vara. Då tror jag att alltså, blockchain kan vara den bokföringsteknologin som hjälper fler att kanske vara med i de här nätverken vad vi nu vill prata om. Fler bönder som kan vara med och odla jordgubbar, man kan lära sig av varandra, det finns standarder som kan etableras. Och vi kan alltså, verkligen så här eftersträva, vad innebär det att vara liksom, kravmärkt eller svadenmärkt eller vad det nu må vara? Det är så svårt annars. Mm. Men en annan stor skillnad är ju också att hitta ett incitament för alla aktörer som ska förväntas agera på blockkedjan. Mm. Som till exempel i fallet med leverantörsledet av jordgubbar. Jag tror inte att en blockkedja är effektiv i ett leverantörsled om det inte finns ett värde för alla aktörer som förväntas bidra. Mm. Och för den delen dela med sig av information som i dagsläget man inte är transparent med i alla gånger. Mm. Och att hitta det värdet är inte solklart från vårt perspektiv, från liksom handeln i Sverige. Det är lätt att hitta incitamenten. Men för en bonde till exempel i Marocko så är incitamentet inte lika tydligt. Jo, men om den bonden odlar jordgubbar som vi svenskar blir sjuka av, då kommer den bonden inte ha någon business. Jag jobbade i USA ett antal år och där hade man jättestora problem med sallad som kom från vissa salladsleverantörer. Folk blev jättesjuka, folk togs in på sjukhus. Walmart, som i det här fallet var den som var butiken som sålde salladen, blev stämda på miljardbelopp. Incitament. Alltså, det handlar om, alltså, det är ingenting nytt i världen, alltså, i supply chains att jobba med de här frågorna. Det här handlar ju bara om att vara ännu mer transparent med bokföringen. De här bönderna som vi jobbar med som odlar, de är super, alltså, det, för mig, hade jag varit bonde så hade jag absolut velat jobba med det, för då vet jag att fasken, du får vara med och, i Walmart-nätverket, förstå den marknaden, eller jobba med alltså med Axfood. Det är de största nätverken vi har för att distribuera min produkt. Mm. Och jag tror att alltså, det jag börjar se hos många kunder, och inte, jag, vet, liksom inte, jag tror absolut har gjort någonting med någon QR-kod på någon flaska och så vidare, är att storytelling runt objekt, att kunna få en unik historia kring ett objekt. I fallet bitcoin så kan vi spåra varenda liten transaktion i stort sett. Man kan inte ska ha varenda jordgubbe på en blockchain. Jag tror inte det är det vi pratar om. Men däremot om du har dyrare produkter eller att du har handväskor och så vidare där du verkligen vill berätta en unik historia, så tror jag att just ha det här ursprunget, att förstå var det kommer ifrån, kan vara ett kraftfullt sätt. Jag vet att H&M och Arket till exempel, jag vet inte om ni har köpt en mussa därifrån, men om ni skannar den QR-koden nu så kommer det stå att ja, men den är på en blockkedja. Ja, men då har du utmaningar. Om någon river av den här prislappen, då har du tappat kanske spårbarhet, eller hur vet du om? Men det är ett steg åt en riktning att visa att ja, men det här är organiskt odlad bomull enligt de här principerna. Du börjar visa det transparent. Jag tror att industrin måste röra sig mer, och där tror jag att man måste experimentera med teknologi. Den är inte perfekt. Och det kommer krävas mycket annat också. Men även där ser vi stor potential i kommunikation mot konsument. Absolut. Där vi idag i en dagligvaruhandel möts av otroligt mycket
labels eller certifieringar beroende på vilken, under vilka produktionsvillkor någonting är odlat. Men där en blockkedja skulle kunna via då en QR-kod kunna ge mycket mer information till en konsument och också en närhet till primärproducenten. Det är ju också ett värde blockkedjan kan skapa. Just den här att koppla samman hela ledet från liksom jord till bord och skapa en relation mellan primärproducenten och konsumenten. Vilket kanske inte alltid en certifiering idag kan göra. Men sen är också frågan hur, förlåt, vad vill lägga till. Det kan ju också samla in otroligt, det är ju liksom en trend kring transparens och att samla in data idag. Men vad ska vi göra med all data? Det gäller ju också att agera på datan och att datan skapar ett värde och att vi gör en analys av datan. För där kan jag också känna vilken information är konsumenten intresserad av. För med en QR-kod och en blockkedjelösning på ett leverantörsled så kan vi ju liksom kommunicera om vi vill. Det finns ju en radikal transparens där att vi öppnar upp alltihop. Mm. Men frågan är också vilken information som är av glädje och nytta för konsumenten. Absolut. Och det är, man kan också tänka sig att den informationen som man då väljer att lägga på blockkedjan, att den blir ju, på ett sätt kan den ju bli tillgänglig för vem som helst. Så att det kan ju också bli att nu väljer vi att lägga den här informationen på blockkedjan. Vi vet inte för vems, alltså vem som kommer ha värde av det. Men det kan ju finnas någon där ute som ser värdet i det och sen fortsätter utveckla på den informationen. Och då bygger man ju upp egentligen, ja, det är nätverkseffekten. Man bygger upp ett nätverk med partners och även partners som man inte känner till ännu. Just för att den är tillgänglig. Och om man tar det och får till den här processen med att digitalisera fysiska produkter och lägga dem på blockkedjan, så tänkte jag bolla ut dig, Erik, för du sitter ju med finansiella transaktioner eller egentligen handelsinformation om dessa, men, jordgubbar eller olika faser i de här leverantörskedjan, om de också var möjliga, alltså som digitala objekt, skulle man också kunna skapa ett effektivare handelssystem. Har du tankar kring? Ärligt talat så tycker jag att den här debatten kring jordgubbar på blockkedjan är lite grann felplacerad, för att det är precis som du varit inne på, att det är svårigheten med att veta att en jordgubbe faktiskt är producerad där man påstår att den är producerad. Det är samma jordgubbe som har gått igenom hela den här leverantörskedjan som klisterlappen sitter på. Det där är helt annorlunda problem än vad blockkedjan faktiskt löser. Blockkedjan, det enda blockkedjan löser är att man sprider ut de som har makten att hantera databasen. Mm. Så att om man ska ha en databashistorik av någonting med en blockkedja, så kan man göra att det är flera, det är inte bara ett företag som sköter den här databasen. Det kan vara 100 företag, det kan vara tusentals företag, det kan vara varenda person på planeten som hjälper till att validera det här. Men jordgubbar som ska åka över jordklotet, det är liksom ett annat problem. Jag har lite grann svårt att se hur grundproblemet med leverantörskedjor kan lösas med hjälp av blockkedjor. Du kanske kan tycka till lite grann där. Känner du att om jag säger så här till exempel, vi struntar helt i blockkedjor. Vi säger att det finns ett företag, PwC till exempel, som driver ett väldigt modernt automatiserat system för att märka eller hålla koll på vart en jordgubbe är från sin begynnelse till slutet i kedjan. Och det är PwC som driver den här databasen, bara PwC. Skulle det vara något problem för ert företag att lita på att PwC faktiskt driver databasen korrekt? För det är det enda som blockkedjan faktiskt kommer in och löser här, att vi distribuerar kontrollen från PwC till andra bolag. Men där blir ju utmaningen att PwC i så fall har en central databas och i så fall skulle vara ägare. Då blir det ju en, det blir absolut, skulle jag säga, i leverantörsledet, de aktörer som finns skulle nog motsätta sig att lämna ifrån sig den datan till en privat aktör i en central databas. För det är ju där blockkedjan kan erbjuda ett värde, genom att vara en decentraliserad databas där ingen äger datan. Ja, jag tänker att vi har ju till exempel inom aktie
branschen idag, värdepappersdepåer, centraliserade databaser som håller koll på vem som äger vilket värdepapper i hela industrin. Det har inte riktigt varit så att problemet där är att vi inte kan lita på de här värdepappersinstituten. De gör sitt arbete ganska bra. Därför tror jag att PwC skulle, att man skulle kunna faktiskt kunna lita på sånt företag att ja, men de driver den här databasen och de fifflar inte med siffror. Om man vill göra datan publik, då handlar det bara om att öppna API-er. Man kan skapa transparent i ett centraliserat system genom att öppna API-er så att vem som helst kan hämta hem den datan. Och så kan man se att ja, PwC, det är PwC som har producerat eller liksom validerat alla transaktioner här. Man använder kryptografi för att se att ja, men de har. Vi ser PwC:s signatur på allting här. Så transparens är inte egentligen nödvändigt att använda en blockkedja för heller, enligt mitt teknologiska perspektiv. Mm. Sen så är det alltid så att det finns massa teknologiskt underutvecklade branscher där det blir jättebra om man slänger teknik på dem. Blockkedjan är en teknik som har massa olika saker. Det är kryptografi, validering, jättemånga olika saker man kan plocka under teknologin och skapa bra system. Men jag tror att grundproblemet med de flesta av de här sakerna är att det finns en massa olika delar av industrin som inte använder teknologi i tillräckligt stor utsträckning. Så nej, men teknologi kan lösa massa problem. Jag vet inte vad blockkedjan är det vi borde fokusera på när det kommer till jordgubbar. Men. Ja, apropå liksom att kanske då blockkedjan är rätt ointressant så handlar det mycket om att faktiskt automatisera tillit. Och där finns det olika tillit för att göra. Och apropå jordgubbar och vår roll i hela det här. Så ihop med Walmart nu, så jag tror att det är för en vecka sedan, så lanserade vi faktiskt ett publikt sätt att spåra livsmedel i Kina. Där det är jättestora problem med falsk mat. Alltså man fuskar så något så fruktansvärt med att Walmart har sagt att det är vårt ansvar som liksom distributör av livsmedel. Att du kommer in och köper, du ska kunna lita på att kött är kött, inte någonting annat och så vidare. Så då har man byggt det här, och vad PwC:s roll där har varit att gå in och titta på att koden som finns bakom det här är verifierad enligt de standards som är upprättade. Jag vet inte exakt hur många datapunkter man tittar på etc. Men om ni letar på det här så kan ni faktiskt klicka in och ni kan se det här live. Jag tror att det heter så här Walmart, VeChain någonting. Och då kommer det upp QR-koder, det kommer upp bilder på varor och så vidare. Och lite kartbilder och så vidare på vart objektet har varit. Det finns publikt, det går att titta på. Men om det är silver bullet, absolut, jag tror inte det. Men jag tror att det kan vara ett första steg. Det är, alltså, en råvara är, alltså, göra en digital tvilling på en jordgubbe. Det kanske är lite för dyrt just nu, men kanske i framtiden, jag vet inte. Man får också där kan hitta, men är det vi ska spåra? Eller är det kanske kartongen utav jordgubbar? Är det som är det viktiga? Det kanske är så att vi måste titta på hur hela liksom, värdekedjan ser ut. Och där hittar den liksom, något relevant. Och där finns det ju jättemycket med ISO-standarder och allt möjligt där vi kan använda oss av det, mycket av den data som finns redan för att förbättra, ställa andra krav på leverantörsledet. Det är mycket bra tankar, reflektioner, idéer, riktningar. Tiden börjar närma sig slutet. Det är 8 minuter kvar. Så jag är lite nyfiken på publiken här. Vad sitter ni på för funderingar och öppna upp om det finns några frågor till panelen? Där har vi en fråga. Jag blev lite nyfiken. Ni pratar om transparent distribuerat ägande, incitament för att stoppa in data i ett system. Och vad finns det för det? Är detta en demokratiseringsprocess, undrar jag? Där alla som lämnar data blir ägare till data, och den datan kan ha ett värde. Det vill säga primärproduktionen kanske kan få ett större värde idag än vad den, eller imorgon än vad den har idag. Bara en fundering. Ja, jag absolut. Jag tror på det stället. Vi har jobbat lite grann med och ber om ursäkt om vi inte har kört det här, men vi har jobbat mycket med kycklingfarmar. När man föder upp kycklingar, och där det är väldigt dyrt att köpa DNA. Så vi har jobbat med man föder upp kycklingar, det är 3 DNA-poolar som finns i världen. Tänk om det går snett, jag skulle gärna vilja se att allt det här ser bra ut. Men vad man har sett är att när man börjat jobba flera cykler, apropå det här med liksom, ja, men nu ska jordgubbarna odlas, nu ska vi skörda. Det tar ett litet tag. Vad man har sett effekterna där av att dela data mer i nätverket, så här, vilken temperatur kycklingen föds upp i och så vidare, så har man kunnat dra ner på antibiotika, man har kunnat dra ner på vattenkonsumtion och så vidare. Man har kunnat se
att genom att man delar data distribuerat, att alla kan ha lite tillgång till det, som är en farm inom det här liksom ekosystemet, så kan man reducera kostnaderna och få friskare djur. Och jag tror att det finns saker att lära där inom andra värdekedjor och ekosystem också. Så absolut tycker jag att det är en demokratiseringsprocess. Alltså istället för att låsa in all data i databaser centralt hos mig, hos en Facebook eller vad det nu må vara, kan man dela ut det. Ja, jag tycker igen det är skillnad på teorin och vad det utlovas för stordåd som blockchain kan medföra och vad man faktiskt ser i praktiken. För absolut, blockchain utlovas ju just vara ett demokratiprojekt där då demokratiseringen av data eller information ska liksom demokratiskt fördelas på aktörerna i nätverket som är liksom uppkopplade. Men när man tittar på de case som finns, så tycker jag fortfarande att det framförallt är beskrivningar av information som flödar i en riktning trots allt. Till exempel som Walmart-exemplen tycker jag ändå är exempel på det, där det ändå är handeln i slutändan som får bättre kontroll, bättre insyn och bättre uppföljningsförmåga på sina leverantörsled. Så jag skulle säga att den teoretiska potentialen finns, men jag har inte sett några superlovande use cases. Du får gärna säga emot om du har några bra exempel på det. Men jag tycker jag tagit upp några i varje fall. Så alltså, ja. Och jag tror så här också, i många fall så kommer vi inte veta kanske att det är en blockkedja som är där. Det är bara där. Mm. Så bara, använder du en Oracle-databas? Jag bryr mig inte, jag vill bara veta att min sko kommer fram. Och jag vill veta att det inte är någon som har på mig någon fuffens med. Jag tror att där måste man som företagare och som varumärke ta ett jävligt stort ansvar. Och om blockchain då är en av många teknologier som man kan göra för att hjälpa till att lösa liksom de här svåra problemen. Om det är oavsett om det är hållbarhet. Alltså, använd teknologi. Jag tror det är superviktigt. Jag heter Jens Edgren och jag har lyssnat här på olika investerare som pratar om hållbarhet och digitalisering och kostnad för miljö. Och jag har en enkel fråga. Blir det billigare med blockchain än en Oracle-databas? Jag tror att de hör ihop kanske. Så det ena utesluter inte det andra. Alltså, gör du det rätt, och så återigen, underskatta inte att du kommer eventuellt behöva göra vissa förändringar i en supply chain eller värdekedja, men vad du kommer ta bort kanske är att den rollen som olika enheter eller olika aktörer har för att verifiera eller kvalitetssäkra information kanske inte kommer behövas i samma utsträckning. Så att du kanske kan reducera ledtid, du kan också reducera svinn i processen för att det inte överproduceras och så vidare. Så att jag tror att om blockchain kan agera som bokföring som hjälper till att skapa bättre kvalitet information samtidigt, alltså shit in, shit out, absolut. Dålig bokföring, en dålig bokföring. Jag tror inte blockchain per se, jag tror att det är beteende, det är människa. Alltså det är fortfarande stora sådana komponenter med det. Men jag tycker det är en jättebra fråga, för det är jag tror inte vi riktigt vet vad det kostar idag heller. Att bara gå in i en pilot i ett livsmedelsled, då det är liksom minst 1 miljon kronor för att titta på en liten pilot på en produkt i ett leverantörsled. Det är många frågor som inte besvarar den kring skalning, förvaltning, vad kostar det, transaktionskostnader. Så att jag tycker det är en jättebra fråga som jag inte utifrån det jag har liksom kunnat lyssna till och förstå från de som är ändå experterna inom området, så finns det inga svar på det riktigt. Och jag menar, även om man tittar på de som har kommit längst som Food Trust och Walmart. Walmart har väl drygt 20 produkter någonting på Food Trust idag. Om du sätter det i relation till hela deras sortiment, det är liksom peanuts, det är ingenting. Så det är ju verkligen en obesvarad fråga. Och det är också en fråga till kanske särskilt då handeln och livsmedelsproducerande företag. Men vem ska också ta investeringen? För det är ju inte de småskaliga bönderna som kommer kunna stå för det, även om det kommer innebära mycket administrativ bördel, förändrade processer, nya sätt att rapportera på och så vidare. Däremot behöver inte de investera nödvändigtvis i ny teknologi, hårdvaror och så vidare. Men det är ändå någon som ska bära risken, någon som ska bära investeringen. Och frågan kring skalning också tycker jag är, jag vet inte om ni som är experterna på blockchain, om ni kan resonera kring det, men den tycker jag är intressant.
Jag kan jättegärna svara på din fråga. Jag skulle vilja göra lite mer generellt. Blockkedjor versus databaser när det kommer till kostnad. Man får tänka på kostnad för vem. Så som jag skulle säga att driva en blockkedja istället för att driva en Oracle-databas. Dyrare att driva en blockkedja. Det är mer infrastruktur som måste rullas ut. Mycket komplicerat förvalta den här databasen än vad det är att driva en enskild databas. Det du kan göra med en blockkedja är att du kan ta bort kontrollen från det enskilda företaget som driver den här databasen. Och det enskilda företaget brukar vilja göra att maximera ut så mycket vinst för dig som möjligt, som höjer avgifterna så mycket som möjligt. Blockkedjan så kan man liksom göra det till någon slags demokratisk process där man har någon slags monopol på att hålla ner en oligarki för att hålla ner avgifterna så mycket som möjligt. Så att man tar bort kontrollen för det enskilda företaget att suga ut så mycket vinst som möjligt, vilket gör att det blir billigare för gemene man. Men det blir liksom dyrare för de här medlemmarna som driver infrastrukturen. Mm. Och där kommer vi tillbaka till den här frågan med incitament. Okej, vilka ska driva den här infrastrukturen? Vad ska deras incitament i det vara? Mm. Så det är en En fråga till här på kanten. Jag vet inte om det var meningen att ni skulle fokusera just på tanken att förflytta eller spåra fysiska produkter i blockkedjan. Jag tänker att det intressanta är ju just vad man kan göra med att spåra digitala tillgångar på olika sätt i blockkedjan. Bland annat som tips så har Sam Cole gjort en väldigt intressant analys på hur blockkedjan hade kunnat hantera momsredovisning på ett sätt som hade sparat oss väldigt mycket tid och pengar. Och det finns gott om andra case när det gäller äganderätt eller den typen av saker. Det var jätteintressant att höra vad ni, framförallt du, har för idéer kring sådana applikationer. För det tror jag säkert att det finns sätt att automatisera digitala tillgångar, spårbarhet globalt, som skulle tjäna pengar och hållbarhet för människor och därför inte göra något, att det kostade något att driva det. Jo, nej, jag håller med dig. Jag fokuserar enbart på blockkedjor som hanterar digitala tillgångar som är helt natively digitala, för att så fort man tar in fysiska tillgångar i det här systemet så får man ett multidimensionellt problem, och att lösa de problemen brukar oftast inte ha med blockkedjan att göra. Så att jag håller med dig. Det är digitala tillgångar som blockkedjan löser mest för att kraften som blockkedjan har, all den kraft kommer till anpassning när det rör digitala tillgångar. För att om vi ska skriva kontrakt som är reglerade med digitala tillgångar, då får vi full kontroll över dem. Vi kan få full kontroll över de digitala tillgångarna. Vi kommer aldrig med blockkedjor att få full kontroll över fysiska tillgångar. Det kommer alltid vara fuffens och saker som kan hända som blockkedjan inte kan styra över. Så jag håller med dig. Men det förstår jag inte. För vi pratar om fastighetsregister. Men vi säger ju att fastigheter kan man ju lägga på blockkedjan. Då förstår jag inte riktigt det. För en aktie är ju en tillgång i ett bolag i slutändan. Ja, det finns ju bearer shares också till exempel som är fullkomligt digitala. Men ja, alltså absolut. Även i värdepappersfallet så är det... så är det så att där så också finns det ju en stat som kan förändra den riktiga verkligheten, och så hamnar blockkedjan out of sync. Så nej, aktie och värdepapper som stater kan kontrollera är inte heller perfekta verktyg. Så att de mest anpassliga tillgångarna för blockkedjan att kontrollera är kryptovalutor. Det är därför Bitcoin är den applikation av blockchain som har slagit igenom kraftigast, och det är där som det är mest intressant också, enligt mig. Men sen så finns det andra användningsområden som jag inte nödvändigtvis behöver förminska. Med det sagt. Så, nej, men det är andra utmaningar. Ja. Så svårigheten att använda jordgubbar på blockkedjan är multidimensionell jämfört med kryptovalutor som är enklare. Ja. Vi behöver runda av panelen här. Min konklusion från den här panelen är att det är fortfarande ett svårt begrepp, blockkedjan, att förstå hur den ska användas, men att det finns mer tydliga värden. Det arbetas på vad dessa är, transparens, också att fördela ägandet och få bort monopolsituationer som kan uppstå. Med det sagt så vill jag nog säga att även fast vi kanske är experter på blockkedjan så ser vi oss själva som nybörjare, och att vi alla är här för att lära oss. Tack så mycket för att du var här. Tack. Kallt.
Och med dessa ord så avslutar vi dagens samtal i Tomorrows trädgård. Och jag vill också från The Absolute Companys sida tacka Christian Ander och hans eminenta blockkedjepanel för en väldigt intressant diskussion. Tack ska ni ha!